Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Karlstad Racketcenter. Tennis, badminton och squash spelar du förstås hos oss. Karlstad Indoor Golf. älska golf året runt. Hockeytown, Elektra Lindblad. Och Autohallen Husbilar. Ja, då ska ni känna hjärtligt välkomna till Glimt TV och Glimt Sport och vårt hockeymagasin. Som ni vet så är saker och ting lite annorlunda idag, och, eller nu för tiden kan man väl säga. Och en del lag har spelat åtta matcher, en del har spelat 13 matcher, men vi, vi ska försöka göra detta på allra bästa sätt efter vad som har hänt ute på planen under hösten. Och jag hälsar välkommen till Thomas Rundqvist. Välkommen! Tackar! Du i center i landslaget, Tverjista och du ja, då är till och med spelat i Montreal Canadiens. Ja, någon match. <laughs> ja. Roger Ragi Johansson, ständig expert. Eh, eh, Calgary, Chicago, Färjestad och lite... Det eh, var dina tänder som blev kända 98 när du de du inte hade? Jag, jaha, jag tror det var spelet, men okej, okay, jag köper det också då. Mm, läget eh, nu då, Raggi, vad säger du? Omtunnande, konstigt, vidrigt, tråkigt. Eh, men man väntar bara på något positivt och det kommer väl. Johans? Ja, det är ju en väldigt speciell situation. Inte bara sportsligt utan överlag naturligtvis. Och man hoppas väl att det, och trodde väl kanske att det skulle blåsa över lite fortare men det verkar ju som att vi fortfarande är mitt inne i skiten så att säga. Tufft. Vi, vi, vi drar igång med det sportsliga här då och startar på plats 14, Linköping. Åtta matcher spelade, 11 poäng här och de har varit där nere länge nu. Det, det är läge för dem att börja läsa tabellen. Vända på tabellen för det blir ju jobbigt att vara där nere. Men Linköping blir av med Jonas Gustafsson veckan före serien startade. Monstret som var här och vann 2009. Vad säger du Linköping? Nej, det är klart att det är en stor besvikelse. Och de fick in Marcus Ljung och ytterligare någon som de... Lite prestigevärvningar där som de trodde kanske skulle höja laget ordentligt. Och jag tror ju att de, de fick hem Junland i våras. Nu han med från början och så vidare. Och, eh, jag tror att de hade nog ganska stora förhoppningar på att de skulle lyfta rejält i tabellen i år. Börjar det svårt, då är det lätt att det hänger i. När, det inte, när du vill ha den där vändningen, du vill ha en seger och så kommer inte den. Då, då är det lätt att det sitter i ett tag. Ragge, Linköping? S svåra tycker jag. Vissa matcher tycker jag de har varit riktigt bra och att det bättre laget på banan. Men, men på något sätt så vinner man inte hockeymatcherna. Man hittar ett sätt att förlora. Så att, eh, det är någonting som inte stämmer om det är Bert som inte är rätt man att leda den skutan. Eller är det alla de här finska nyförvärven som inte riktigt betalar priset. Det är jättesvårt att säga. Så att, eh, jag tycker ändå de har ett ganska hyggligt material. Så att de ska inte behöva ligga sist just nu. Fem matcher har alltså mindre spelare än Färjestad till exempel. Kommer de att vara kvar där nere ett tag? Kommer de att börja vinna? Vad tror du? Jag tror att inte de inte kommer ligga där i slutändan. Så att, eh, nu har de också haft corona i laget, så att, eh, jag vet inte hur det funkar träningsmässigt. Har de kunnat träna? Hur är de i fas när de kommer tillbaka? Det, eh, det är många frågetecken. Ja, nej, det är ju jättesvårt att säga. Det, men det, det. Snacka om och, och pendla i prestation. Vi har ju matchen här i ganska färsk minne när de blir totalt utspelade i första perioden och så kommer de tillbaks i andra. Färjestad har väl aldrig varit så utspelade som de var då men lik förbaskat så, så är det Färjestad som står som segrare när matchen är slut. Så att är, mm. Tungt att få såna... och eh, vara så ojämna då som man är. Trettonde plats Malmö tippar jag tolva. Eh, elva matcher, åtta poäng och det kändes att man har monterat ner lite, det har varit lite tufft med ekonomin och så. Kommer du få tufft här nu hela vintern då? Ja, det, det är ju som du säger tufft med ekonomin en längre tid. Det, det, de har ju inte haft möjlighet att kunna rusta upp på något sätt utan de har ju hela tiden fått släcka lite bränder när de har tappat spelare och så vidare och de har ju inte kunnat göra någon rejäl satsning eller bygga något på längre sikt. Så det var, som många andra lag kanske gör. Utan de, de har ju slagits lite grann för sin överlevnad. Och det, det går inte hur länge som helst. Det är bara så. Utan, eh, rätt vad det är så kommer du till vägs ände. Och då, då, eh, då blir det svårt. Jag tror att de, de ligger nog där de kommer att vara när vi har spelat färdigt. Bra, Malmö. Ja, jag Malmö. Saknar Peter Andersson. Det gör de säkert. Jag menar det är inte lätt för Fagervall som, och tråkigt var han också. Var på väg upp med Björklöven. Nu byter förening och hamna där nere istället. Så att, men jag tycker någonstans att eh, hockeymässigt så kanske de är, inte är så mycket bättre. Eh, de har kanske inte rätt kvalitet. De har inte spetsarna. Dock är Hennemark där nu. Eh, vad händer när han lämnar som drar ett oerhört lass i det här laget? Det kommer ta stryk. Eh, sen kämpar de bra. Eh, de har kämpat här på slutet och gjort det väldigt, väldigt bra. Men över en lång serie så orkar du inte kämpa så varje omgång. Så att eh, de kommer nog stanna där. Mm, – Jag är överens om det och det är väl alla tre här. Tolva Djurgården, åtta matcher. Jag tippar dem, eller åtta poäng. Åtta matcher spelade. Ligger 10 nu då och eh, med nio poäng. Och, det var chans. det är lite lika jag som med Malmö det är att det, sen de tappar de här, bröderna Davidsson, Jonsson Fjällby och det här. Det var mycket svårt i Djurgården för något år sedan men då tappade, då lite grann där och då har de det tufft. De har det tufft och de har kanske inte det bästa laget för, för stunden. Va? Så att, eh, även om att de har ju en tre, fyra förstärkningar nu från NHL. Och, och vad händer när de eh, lämnar också? Så att Djurgården får nog börja ta sina poäng för att jag tror inte de kommer ta dem senare. Vad säger du, Djurgården? Det är lite svårt och, och man får ju inte glömma bort att de har spelat färre matcher. så Skulle de ta full pot på de matcherna de ligger efter, då är de ju topplag. Men, men det gör de ju inte. De tar ju inte full pot på det. Men, men lite bättre än vad tabellplaceringen är just nu, det tror jag att de är. Även om de är kanske inte riktigt som de var i fjol i sina bästa stunder. Jakobsson, eller Jakob Josefsson, Dick som var bakom där så är det inte så mycket mer tycker man. Strandberg är... Ja, Strandberg är, tycker jag är bra. Han, är, han är levererar för det mesta tycker jag. Men Dick är, ju, Dick är ju Dick som vi brukar säga och han har väl redan visat med lite utvisningar, onödiga utvisningar, att det är ibland så funkar det inte riktigt. Josefsson skadedrabbad. Nej, det, de, de, de får de får nog vara glada. Men de kommer att klättra, det, det är jag övertygad om. Litegrann. Jag är inte lika säker på att de kommer klättra. Det beror på vad som händer med NHL-killarna, om de försvinner. Då, liksom, då ska du skicka in fyra nya killar. Och har de den bredden? Det tror inte jag. Elva Brynäs. Jag tippar om nio. Tio matcher, tolv poäng. Rudin avstängd nu. Peter Andersson försöker att få någon nytt, ny mentalitet där och gå hårdare på träning och matchen, han, han lyfter över det som han gjorde nere i Malmö där, men de är inte framme där än känns det som. Nej det är inte, det kommer att ta lite tid. Gästrikarna är ju lite speciella. Jag vet både jag och Tomas tiden tillbaka både med klubblag och landslag. Så att, och killarna kanske inte köper det förut ut. Utan de är vana att så här har det alltid varit i Brynäs IF. Peter kommer för, har kommit dit förändrat saker, så att det kommer ta lite tid. Men um, ja, de kommer nog att klättra lite, det, det kan jag tänka mig. Brynäs, mm. klassiska Brynäs. Mm. Klassiska Brynäs. Ja, det är ju det viktigt att deras uh, stjärnor levererar, tror jag. För jag tror inte att deras lag är så brett. Utan, uh, det, det är nog, uh, de bästa spelarna måste nog leverera om de ska uh, blanda sig i någon toppstrid. Sen är det ju alltid så, det är klart att Peter som kommer från Malmö upp dit, han har ju en helt annan ryggsäck med sig än vad de är vana vid där uppe. Så att det, men har de tålamod och ger Peter lite tid så kommer det kanske att bli lite bättre än vad det är just nu. Mm. Tia Leksand tippar jag trettonde. Jag spelar 12 matcher och har 13 poäng. Det är ju väldigt invecklat med, alla, med olika antal matcher men det är ju Camper, det är Sälarik, det, är Rivik, det är de som, som drar det här tåget. Och det är ju det är väldigt långt ner till, till Ritola och Sakrison, och, och, och de grabbarna. Va, va, vad tänker du läxan? Leksand? Också ett gammalt klassiskt lag. Ja, de har ju verkligen lyckats med rekryteringen. Och i, i det laget, hierarkin, toppen av hierarkin, de levererar verkligen. Den linjen är ju fantastisk och har bra statistik medan Kanske Zackrisson och de här som du nämner har lite mer att visa framförallt i plus minus-statistiken där. Men ja, det är ett mittenlag för mig, inte mer, under halvan. Ja, det beror helt på första femman. De spelar mest minuter i varje match. Och hur länge orkar man spela som forward? 25 minuter ungefär. Det går bra när de fortsatt leverera som de gör. Men vad händer när inte de heller börjar leverera och blir trötta? Det finns inga under som kan ta klivet att leverera så att de tar poäng. Så att, eh, de står och faller med första femman Och skulle de få någon skada där, då tror jag att det är fritt fall. Revik var bort någon match där. Ja, han har ju en ens med, i alla fall i fjol, med, med hjärnskakningar så att... Eh, ja, det är ett prekärt läge. Men så här långt Eh, kanske seriens eh, bästa formation. Mm. Jag är överens om att det blir en bit ned på dem då och eh, vi går vidare med nia HV, eh, tippar jag femma. 13 matcher och 15 poäng här. Eh, Plockar ju in en del bra spelare, Vedin till exempel, fick in Lias Andersson men eh, Lias Andersson en lång avstängning här och det är någonting som han får inte till allt. Han har ju verktygslådan, det är ju en utav dem som ska driva det här då men på något vis så... Det borde se bättre ut tycker jag med HV man än vad Ja, de är ju ganska roliga att titta på framåt. Men sen bakåt så vill man inte. Så är det inte lika roligt att spela. Så de släpper in väldigt enkla mål, väldigt mm. konstiga mål. De är väldigt ojämna som lag. Och vad det beror på svårt för oss att säga. Så att de har lite att jobba med. Mm. Mm, nej, jag håller med, det är, så är det. De pendlar ju också väldigt i prestation och spelar bländande stundtals men han släpper in enkla mål i andra tillfällen. Så att, men det är också en ny, ny tränare och så vidare som kanske försöker sätta sin stämpel på det hela på ett annat sätt. Och då måste man ha lite tålamod också. Det kanske blir bättre i, på sikt. Nu mm. har du varit förvånad att spela långt upp i laget när du spelar själv, men Elias Andersson där, som, de väntar ju på att han ska dra det här. Ja, det hoppas man ju naturligtvis. Som du säger att han har, han har ju verktygen. Men ja, ibland så är det så att man får inte fram det bästa han har. Roger. Ja, vad ska jag säga? Lias? är väl, Han är förmodligen lite speciell. Eh, i, I och med att han... Rangers åker hem, eh, tröttnat eh, har de gjort i NHL, tradad. Eh, ta en avstängning. skulle behöva lite lugn och ro tror jag. För att vi ska få se det bästa av, av hans kunnande. Åtta mm. Färjestad väntar vi med. Sju Skellefteå eh, tippar jag åtta. Tretton matcher, nitton poäng. Där är det Jonathan Berggren, är Wingerli där som drar det här loket nu. Eh, drar det här tåget. Eh, Lindström har väl börjat gjort lite poäng, Möller har inte gjort några mål än och där har de ju sparkapital. där kanske de kan få ihop, både de yngre och de äldre här, så kanske det kan bli ett kliv uppåt? Eller? Mm, ja, jag vet inte. Däremot har deras målvakter varit otroligt bra. Så de har tagit mycket poäng, att keeprarna har varit bägge två oavsett vem som har stått. Så jag är inte lika säker som, som du är. Jag tror att de, där de ligger, ska de nå hamna när serien är slut. Ja, det är ju helt klart ett generationsskifte på gång där. Och, och lite eh, förvånande kanske att inte Oscar Möller har gjort ett enda mål hittills med all den powerplaytid och så vidare. Men, men det är ju helt klart att det är en ny generation som är på väg in och tar över det lite grann. Men får de igång de här äldre så... Eh, ja, övre halvan tror jag i alla fall. Mm. Jag tänker på en rolig spelare där, finns ju inte så jättemånga hjärtartister, Men han Jonathan Berggren där mm. är fantastiskt rolig. En kan ju tro att han lirar på Kvarnbergsskolan eller någonting med kompisarna. Ja, OM och... Ja. Nej, de, de har ju några där som är riktigt... Eh, fredena har gjort det bra och de har ju några yngre där också som kanske inte riktigt än men som knackar på dörren med Sundvik och... Eh, ja, de har några backar där också som eh, eh, intressanta. Jonathan Berggren, det är en artist. Ja, jag trodde han, han var på Norrstrandsskolan. Han <laughs> okay. ja, ja, gör det jättebra. Jag menar, tidigare, han spelar ju precis som ja, jag tänkte, Finns det finns någon motståndare ibland. Nej, han, han, han är lekfull. Han, han älskar det han gör och, och vågar göra och får göra det han är bra på. Eh, hade han haft en annan tränare så kanske han inte hade fått göra de här sakerna. Och då hade vi undrat, vad, vad är det här för spelare? Men just nu är det rätt kemi mellan han och tränarna och då levererar han. Och därför är han då också uttagen i landslaget den här veckan. Mm. Eh, sexa Växjö, tippar jag fyra. Det var ju någonting högt kanske men... 12 matcher spelade, 20 poäng. Eh, gynger och Sen, det funkar. Emil Pettersson har väl rört på sig roligt. Joel Persson börjar röra på sig. Det, det ser lite bättre ut än vad de flesta eh, trodde tycker jag. Från Ja, de gör det bra och... och eh... Deras toppspelare levererar i sen Varje dag De gör sina mål, de gör sina poäng, de gör sina mål i PP Och klart då får du en stabilitet. Mm. Det ja nej men det, så är det ju. De bästa spelarna har ju dragit lasset eh, så här långt och De kanske väntar på ytterligare några så att de får lite, lite bredare lag men nej men, eh, naja, de har ju gjort det helt okej okay, så här långt. Mm. Samma. Tippar jag fjortonde. Årets överraskning så är jag långt, Oskarshamn. Spelat elva matcher och 21 poäng. Han har, kan man lugnt säga att Thomas Fröberg har lyckats han har ju lyckats faktiskt på fler ställen. Det ställen, som inte lyckats på AIK men det var ju inte lätt med, med den turbulensen som var där då men... Eh, eh, hitta spelare här från Norge, Sayak till exempel back som en Cody Curran-typ och eh, Olofsson eh, från Modo som öser in poäng. Eh, nu skaffar de sig en som kan eh, hålla dem uppe rätt länge. Och då ska du komma ihåg att C Jack, han var i Oskarshamn när de gick upp, mm. fick lämna mm. då. För att han inte dög. Mm. Och nu leder han laget. Mm. En ganska häftig resa. Mm. Eh, men de har lyckats med sina nyförvärv som gör det väldigt bra. De har hittat ett sätt att spela som alla tycker är jätteroligt att titta på. Eh, de har en målvakt i år som har varit väldigt, väldigt bra. Ger ett förtroende och, och, och laget vet att vi kan gå bort oss någon gång, vi kan slå en, en felmacka fel. För att han är där, det har han visat när han var i Björklöven. Visar det igen. Och sen, de har haft lite mer studs. Det, det måste jag säga, jag har sett några matcher där de kanske inte riktigt är värda poängen. Men de har hittat något sätt att ta poäng och, och, och därför ligger de så högt upp som man gör. Mm. Oskarshamn? Ja, nej, jag tycker det är lite häftigt ja, med, med ett lag som de flesta dömer ut. och små, Litet ställe, små resurser. Och, men de har ju, det har ju Fröberg haft lite fingertoppskänsla och, och plockat de, de spelarna som man vill ha till vissa roller och så vidare. Och, sen är det ju så, det kan man ju bara understryka, att en bra målvakt är ju superviktigt. Alltså ett lag som kanske är i behov utav någon som kan kliva in och rädda några poäng åt en. Så. Men sen måste jag säga, mm. Nu tycker jag han Filander gör ett bra intryck också. Det man har sett av honom och hur... När han har släppt lite på sina tankar och idéer och så där så... Eh, de, jag tror de kommer att klara sig kvar. Och det, om jag får bryta in här. Om vi har en spelare som heter Kim Rosdahl. Jag vet inte hur många år han spelade i Malmö och tragglade. Eh, sen var han i, i allsvenskan i, i Modo. Gick ingen bra där heller. Kommer till Oskarshamn, får den här chansen. Hux flux mm. toppspelare. Eh, men det så. var en turbulent vinter för Thomas Thomas Fröberg kom in där och, och mm. har, ser ut som man har röjt upp lite. Och det här att man slipper, ja, men, att det blir lite lugnare och Ja, men och just bättre. att killarna får så snabb utveckling. Mm. just Det gillar jag. Och det, det måste vara att coacherna har ett otroligt bra jobb som ger killarna det här lyftet mm. på så kort tid. Mm. Eh, imponerande. Mm. Vi får se vart det tar vägen där. Fyra och Tio matcher och tre matcher mindre än de flesta lag. 22 poäng. Jag tippar de etta där... Eh, eh, Luleå, Erik Gustafsson naturligtvis, eh, leder det där laget lite grann från sin backplats. Så, men det finns mer att ta ut tycker jag, i Luleå. Det, det finns mycket bra hockeyspelare. Klasen börjar röra på sig, Ola Olsson med, mm. med flera. Ja, nej, men så är det ju. Och de kommer definitivt vara med i, i toppstriden här. Eh, de trummar på liksom. Det, det, det händer inte så mycket spelmässigt. Man ser inte, det inga större förändringar sådär, utan de... De trummar på. De, de vet vad som krävs. De kör sin stil. De jobbar hårt åt bägge håll och de har en, en coach som ställer krav. Och, och spelarna har köpt idén och ställer upp på det. Och därför så är de ganska framgångsrika. Du Nej, det är ingen överraskning. Vi vet ju vad Bulan förväntar sig av, av sina killar som ska spela i hans tröja och gör man inte det så då spelar man inte. Och nu såg jag att han och Gunle gick ut häromdagen dagen att han ska ha med i istid. Um, han kommer inte vara kvar i Luleå. Man gör inte så som, som, som han gjorde. Så som att jag skulle nu. bli väldigt förvånad om Gunle spelar med i, i Luleå. Mm, då gör man inte med bulan? Man var äh, ju lite orolig där också för deras del när Lassinantti försvann. Som, Kanske har varit en av seriens bästa målvakter i, i flera år, men um, de andra två har ju kommit in och ja, fyllt den rollen på ett väldigt bra sätt. Mm. Så det... Och Rautio som inte var, varit bra på flera år, är plötsligt jättebra. Så att, nej, de, de hittar något sätt att bli bättre och trygga i allting de gör. Ja, trea Örebro, 13 matcher, 24 poäng. Trean nu alltså, jag tippar om eh, sjua där, en Kroat som eh, har ett eh, grymt, eh, grymt gott här tillsammans med bromer och, och det finns ju några fler A-bolls. Sen finns det även längre ner som Kovarts och där, de har någonting bra på gång där. De har, tåget går åt rätt håll. Ja, om de får behålla spelarna hela säsongen, det är ju det också. Det är det som är lite svårt eh, med Abols och de här som som varit ganska framträdande och med så här långt. Vad händer när de lämnar, om de lämnar? Det är det där jag kanske ser det lite annorlunda ut för då är det plötsligt andra killar som inte har haft det här förtroendet som plötsligt ska steppa in i en första linje och leda det här laget. Och det är inte så enkelt att bara trycka på den knappen och göra. Men så här långt är väldigt bra, målvakterna jättebra tror mm, Thomas? Ja, nej, men då, jag tycker de på något sätt... Ja, de utvecklas i sitt spel och i sin organisation, verkar det som. Det är lugn och ro nu. Coachteamet där med, med det Jörgen är med också, och Niklas och, och Christer Olsson de, Jag tror de gör ett bra jobb med att utveckla killarna, har en bra dialog och sådär. verkar det så att De är nog där för att kanske bita sig kvar till slutet. Mm. Tvåa Rögle, jag tippar de sexa, har spelat 11 matcher och 25 poäng. Man kan nästan kalla att de är, de leder ligan egentligen fast inte man med de här hängmatcherna man... Men, men det, alltså, det känns som att det är roligt att spela hockey där, det är där många spelare som pikar där nere lite grann, spelar sin bästa ishockey och Gellinas på backen här som tar Carrens roll och Ja, då har ju jättemånga superbra spelare framåt. Everberg är ju en annan. Han är som en tanks framför målet. Ja, nej, men där har, de ju, där har de ju lyckats, Rögle, med och utveckla killarna och liksom drivet hela tiden. Det är inga tveksamheter. Otroligt intensiva. Och med den matchen vi såg här för någon vecka sedan, alltså vilken intensitet och vilken fart i spelet. Och, nej, de, jag tycker de är riktigt roliga att titta på. Ja, mm, okay. Jag håller med dig, det är samma där. Jag tror att det har en tränare som ställer oerhörda Nej. krav. Eh, vilket gör att det är eld på varje spelare. Det ser så ut när man tittar på dem i alla fall. Eh, imponerande. Bra mix Nej. med svenskar och uh, unga svenskar, utlänningar. Eh, eh, bra, finns inget negativt att säga så här långt. Ja, men, tränaren är hård och spelarna lyssnar på tränaren och så känner man att man får resultat. Och då blir ja, det enklare då är det lätt att det rullar på. Och det gör det just nu. Mm. Ja. Uh, Etta Frölunda. Uh, jag tippar om trea. 13 matcher har de spelat uh, precis som de flesta av de andra. 26 uh, poäng här då. Uh, Frölunda, det är ju fortfarande Joel som, som, som drar det här och han har med sig några Friberg och Hjalmarsson och några till bakom här. Fick in bra backar, Elliot Sällgren och Linder. Det... Två unga backar bland dem där jag såg när han var i gymmet han Sellgren där, är 21 år och någonting. Det är tunn kille. Det, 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 de var nog bra på gång här igen, tror jag. Frölunda. Ja, de är ju bra varje år va och... Är de är otroligt bra tränare. Hitta något sätt att vinna matcher, även om det inte är den mest roligaste hocken emellanåt. Ha ett fungerande powerplay igen. Raymond, den unge killen. Uh, gör sina mål. Uh, stabil målvakt. Uh, nej de, Det är varje år vi pratar om dem. De bara går. Men det är också krav ifrån Rönnberg. Mm, det sitter ihop uh, bra, det känns det som. Ja, det gör det. Och de, de, det är som vi säger, när man ser att killarna utvecklas hela tiden i, i, åt rätt håll. Men jag tror också det hänger ihop med, i varje lag är det en hierarki. Och när du har en sån som Joel Lundqvist som dessutom leder på poängligan i laget snart 40 år. Han har ju med sig hela den här traditionen och ställer krav på de yngre killarna, hjälper dem, slussar in dem. Och är ett föredöme på alla sätt och vis. Det är så otroligt viktigt i lagidrott att det finns de där eh, ja, ledarna i, i gruppen, så att säga, som de andra kan ta följe på. Och det, det bevisar väl också att de, de vill förlänga med honom och han har skrivit ytterligare något år här efter det här. Så att, nej, de, sådana spelare är viktiga. Är, kanske kanske huvudfavoriter? Ja, det, de, absolut. De har ju de kvaliteter som krävs. De har ett lag där många varit med och vunnit och de, de har alla ingredienser för att gå hela vägen. De är ju alltid mer uppe och kommer alltid vara med igen. Och Joel Lundqvist är precis som Thomas Lundqvist var en gång i tiden för Färjestad BK. Det står jag för. Mm. Eh, gott Thomas. <laughs> Åtta Färjestad, 13 matcher, 17 poäng. Eh, jag tippar om tvåa, har varit väldigt, väldigt ojämna. Det är väl eh, det har gjort ont i magen en del matcher men det har blivit poäng ändå då. Men det var väl två matcher som man gjorde rätt. Så bra man slår Frölunda hemma en lördag och spelar mot eh, Örebro på torsdagen och det, det, det svajar väl lite bakåt men man sätter ihop och det är killar som Ejdsell han åker runt som han firar julafton i deras zon det, men, men sen så försvinner det sen någon match senare färgstarrage. Nej jag vet inte. Jag har inte en aning. Jag är som, som du säger här nu. Man slår Frölunda med 3-0. Man spelar skjortan av Örebro i första perioden. Men Örebro gör mål på varje skott. De är även 3-3 i på andra perioden. Då får man den här känslan. Mm. Oj, ska det barka åt fel håll igen? Men då bara höjer man sig igen och kör över och det Örebro fullständigt. Och så går det några dagar så funderar man, är det samma lag som här om kvällen? Och då får man lite ont i magen ibland. Ja, mm. det är det. Ja, nej, lite ojämnt i, i prestationen. Inte, inte bara från match till nästa match utan även under matcherna. Och det är väl där en, alla måste vara införstådda med att här gäller det 60 minuter varje gång. Inte en gång ibland. Och de visar ju att kvaliteterna finns där. Men den får ju aldrig, man får inte ta ett byte ledigt. Om man tittar på Röglematchen, vilken jäkla skillnad på intensitet och fart. Och Rögle kommer hit och flyger fram. Och vi har några då som inte riktigt eh, är i närheten av sin topprestation. Det får, det är lite för stor alltså skillnad från... Alltså man, man måste höja sin lägstanivå lite grann. Sen är det ju roligt att se vissa spelare då som utvecklas och blir bättre och bättre och framförallt Albert då. Han har ju tagit stora steg hela tiden och kommer ju vara lysande här i vår. Mm. Vi börjar med målvaktssidan gör vi och Arvid Holm, Haukeland. Arvid Holm tycker jag, han har han an, ett annat lugn. Det var, det var skönt när Svensson försvann lite grann för det hände för mycket runt honom. Holm är lugn och stabil och inte så mycket konstiga rörelser. Ja, det, utan det sökte man väl också lite grann i början och ja. det är klart att man måste ge bägge målvakterna chansen men, men för mig är det ingen fråga vem som är förstemålvakt. Jag tyckte Holm visade redan i fjol att han är ett stort ämne och man kan satsa fullt ut på. Mm. Ja, så här långt så har ju Holm varit bättre än Haukeland. Och, eh, ett lugn har han, spelat med ett lugn. Ja, det är det. Eh, sen har jag ju träffat Haukeland privat och där. han är så otroligt snäll så det är nästan ont att inte han får stå med i matchen. Men eh, när man är på den här nivån så, så är det vinster som gäller. Så att, eh, då kanske det är bäst att köra med Holm ett tag. Måste lägga till där för att Holm är från Troja också. Gängby. Du menar att alla är bra som kommer därifrån? <laughs> Någonting sånt, ja. Backsidan då... Eh, Albert framåt. Eh, som Sebastian Eriksson och Arnesson och det. ligger på den nivån de jag lägger på. Mossik ut ur laget, in i laget. Blam, ut ur laget, in i laget. Backsidan... Det finns mer att fila på där. Absolut. Det, det finns, eh, måste det göra. De var, var så otroligt hyllade innan säsongen så att det är väl lite upp till bevis. Jag kan väl tycka ibland att eh, många av dem, de jagar och täcker det där skottet istället för att markera sin gubbe. Så att det, det, men de, de, de gjorde väl vissa förändringar om man läser rätt i media med sitt försvarsspel att det var ju alldeles för passivt i början. Eh, och det insåg de väl tack och lov och gjorde väl lite förändringar där så det blev ju bättre. Men eh, det finns fortfarande lite att skruva på. Vad mm, Jag håller med dig. Det är alldeles för ojämnt. Man måste hitta en stabilitet. Kanske hitta rollerna igen lite bättre. Ja, man är lite överallt och ingenstans emellanåt. Mm. Men, men samtidigt så hänger faktiskt försvarsspelet ihop också med anfallsspelet. När motståndaren vinner pucken. Och där som lag har det inte varit bra. är alldeles för många gånger det är alldeles för dåligt. Man tar inte hem jobbet, vilket gör att backarna kan inte då skydda mållinjen utan hamnar för långt in och då kommer ett enkelt skott och målvakten är skymd. Mm. Man åker också och byter, det har vi ju sett. Man byter vid fel tillfälle eh, och det får inte hända på den här nivån. Någon gång kan det hända men det har hänt alldeles för ofta. Så det är många små saker som måste börja kitta i lite bättre. För då kommer det bli bättre. Mm, och det har ju varit en av problemen de senaste åren, av, eh, defensiven. Om vi tittar på, på offensiven då, Lindqvist gör ju sina poäng eh, och Viksten eh, väldigt, väldigt bra får då. Så ja, Men sen, sen är det ju ojämnt runt där då. Nu fick vi ett besked här för någon timme sedan här att Rydal är borta för säsongen. Nu är, nu är det dags för andra att steppa upp här. Ja, oh, eh, det ska bli upp till sex månader på Rydahl. En, en eh, normal eh, spelare tar det sex månader för. Mm. Men eh, Rydahl är en maskin. Han kommer göra allt och lite till. Så att jag är väldigt förvånad om inte han är tillbaka i februari. Men under den tiden så är det alltså ett utrymme för någon annan att kliva in. Eller kommer man plocka in någon? En center? För centrar i dagens hockey är jätteviktiga. Och vår första center har då gått sönder. Vad gör man? Det blir intressant att följa. Men flera måste steppa upp, jag håller med. Mm. Han fick ju den här skadan i match tre eller någonting sånt Det, det, det här kan ha, Han har ju inte spelat på den nivån som man ska heller då? Nej. Och vi hade väl lite förhoppningar och lite krav på honom efter ja. fjolårets säsong också där han var bländande så att det är klart att... Eh, eh, det är ju en missräkning med att det har gått som det har gått, men att han blir skadad kan han ju inte gå för och det är inte så lätt att prestera då kanske. Men det är ju som Ragge säger, det, det finns ju många andra som måste steppa upp och, och, och um, varje dag. Det, det, på den här nivån då, då är det leverans varje gång du kliver ut på isen oavsett om det är träning eller match, inte någon gång ibland utan... Det, det är ju fortfarande lite grann bäck, som. Jakobsson där som ja, spelar på sin nivå och lite lite bättre kanske men sen är det mycket som fattas. Ja men där har du ju en, en hårt jobbande line åt bägge håll och då, det är det precis det som krävs och även om du är en offensiv spelare så måste du kunna liksom backchecka och du måste den här dagen när det är stolpe ut då får du ju inte vara osynlig utan då måste du kunna leverera andra saker i spelet. Det kan ju vara en viktig tackling eller täcka ett skott eller vad som helst. Du måste ju ändå kunna leverera någonting. Då får du inte vara osynlig och det är väl det kanske som vi saknar av några stycken. Än. Mm. Ja, ja. Ja, vi hade ju, jag menar förra året, vi hade ju Linus Johansson som kanske inte alltid var den bästa spelaren, men han drog det där loket. Ja. Han var generalen. Varje dag. Och varje dag och det saknar jag den. Vi har inte hittat den som har gjort det. Rydahl var tänkt att, att bli den. Men blir då skadad. Eh, är inte kapten längre. Eh, jag väntar på vem ska kliva fram och säga att här är jag, jag kommer bestämma. Jag kommer dra det här, den här gruppen framåt. Det väntar vi på. Och, eh, men nu är det ett jättebra tillfälle att någon kliver fram och, och tar den här rollen. Mm. Jag det är ju Jakobsson här. För några de vi pratade om det att eh, de här killarna som Petersson, och Lyxell och de här nerifrån, de måste ju få lite hjälp av dem där uppe för att fylla in i det här va? Ja, men samtidigt så måste man också ta den själv. Mm. Man kan inte bara få saker, man måste också eh, och jag menar både jag och Thomas har spelat här, och vi vet kraven. Mm. Eh, när det går bra, då blir man hyllad. När det inte går så bra så eh, då får du höra det i den här stan. Och vissa kanske inte klarar av det. Så enkelt är det. För det är inte alltid så roligt då. Och när folk tittar snett på en etc. Så blir det när man förlorar. Mm. Men alltså, det känns ju så när arbetsinsatsen är på topp, då kan ni ju vinna matcherna. Men det, det är den som inte är på topp varje gång? Ja, åtminstone allt signalsystemet. Alltså du, må, du måste ju sända sådana signaler att du vill hela tiden. Och tittar du då på frölunda matchen, så, det finns ju där. Stundtals i vissa andra matcher. Det och så vidare, det, Men det måste, det måste ju fram hela tiden. Det går inte och, och en gång ibland, utan som du säger, varje dag. Och när man hittar det, varje dag, ja men då vet vi att då finns ju grejerna där. Vi vet också att Edsel han kommer att göra sina mål. Åsa kommer att göra sina mål. Visen kommer fortsätta länkan. Vi väntar på Jocke Nygård, han har inte gjort ett mål än. Mm. Så jag menar, det är ett sparkapital är som sparkapital. heter duga va. Och sen har de haft lite strul med skador. Man har inte kunnat träna bra, det vet jag som, som, som jobbar där nere. Vi har haft mycket sjukdomar, vanliga förkylningar. Inte Corona, tack och lov. Och klart att det ger också saker som, som inte folk där ute vet. Mm. Så att eh, skönt med ett uppehåll för dem nu. Kunna träna, bli friska och starta om på ny kula kommande vecka. Mm. Då har vi ju lite matcher fram till och hoppas att det håller i så att det blir ordentligt här. Fram till julbreaket då i mitten på december. Vad, om du fick önska dig, hur skulle det se ut? Mer engagemang från allihopa? Och... Ja allt, allt ifrån, jag menar det är spelare och ledare. Eh, sen vet vi att det är en otroligt konstig säsong. Jag kan inte föreställa mig att gå ut och spela när det sitter 50 pers. Jag själv hade... Det du bodde i Ljungby. Nej, det hade, jag hade ju alltid 50 pers när jag till och med tränade. Mm. Skämt åsido. Men just att gå ut då och vi säger att det är till åren lite. Det kan inte vara helt enkelt. Så här måste man hitta ett sätt i gruppen att få på alla eh, knappar samtidigt. För jag tror att det är jättesvårt att spela en publik. Mm. Joel grejar Han är nästan 40. Mm. Fullblodsproffs. Men vad förväntar du, vad hoppas du på eller den här, fram till nästa break? Ja, det, det är klart att man vill se att det, det, det går åt rätt håll. En trög, trög start, det händer ju det händer ganska ofta här. Men sen när det väl börjar att rulla på så brukar det ju brukar det hålla i sig. Men det är ju lite grann så också, att, precis som Ragge sa, att sån som Linus... Lillis kunde förändra matchbilden matchbilden, kunna hitta liksom nya spelvägar om motståndarna hade scoutat oss bra, och så vidare. Det är väl det. Jag, jag vill gärna se någon som kliver fram och, och vill ta på sig det här och vill visa vägen. och... och, och lyfter de andra också då. Eh, det är inget snack om utan att det finns kvaliteter i laget som, eh, som räcker att de ska blanda sig i toppstriden. Det är jag övertygad om. Håller du med om? Ja, ja. ja fullständigt. Sen eh, försvarsspelet måste bli bättre över hela banan mm. plus boxplay måste upp ett par snäpp. Eh, det har också gjort att vi har mycket mindre poäng än eh, vi normalt sett skulle ha för boxplay har inte varit bra. Mm. Bättre på slutet men där innan dess inte tillräckligt bra. Mm. Men jag menar, att har varit på läktaren. Mossik har varit på läktaren. Det, det måste bli lite lugnare. Mm. Och de ska vara högt upp i hierarkin. Mm. Ja, jag eh, håller med dig. Här. Thomas Rundqvist, Roger A Johansson, stort tack för att ni tog er tid. Och till er andra, ni följer väl Glimt TV på Zappa, Telia, Come hem. Ni följer oss även på vår Play-kanal. Glimt.tv och naturligtvis sociala, sociala medier, Instagram, Facebook. Nu håller vi alla tummar för att äh, saker och ting går åt äh, rätt håll framöver. Då att, äh, ja, jag säger inget mer än så. Ha det bra! Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Karlstad Racketcenter. Tennis, badminton och squash spelar du förstås hos oss. Karlstad Indoor Golf. Älska golf året runt. Hockey Town. Elektra Lindblad. Och Autohallen Husbilar.